Uh, Hej mina vänner! Mm, en väldigt kort video idag bara. Uh, vi är lite grann i omdisponeringen. Men huvudvideon lägger jag upp. Det är Rebecca. Mm. Det är rätt, jag tror jag mm, för idag. Och sen kommer Steppi. Kanske som Youtube-film idag. Wow! Mm, vi har GoPro-grejer här på gång. Eller grejer på gång. Steppi vid Östersjön. Det blir spännande. Yes, okej. Okay. Uh, titta på filmen med Rebecka. Okej. Okay. Uh, jag tror det behövs inte mer.